Den ros sträcker över, tar emot. Jag tar längst hans fulla kliv, kliver över, tar emot. Jag känner dofter, jag känner kärlek, jag känner känslor, jag känner dig. Men vad är du här hos mig, här hos mig? När rosen sträcks över och du griper den, vad är du då? Är du hos mig, här hos mig? När vinden för bort bladet från skälken, så står där skälken utan själ, utan själ, utan själ. Då blir jag ond, då blir jag ond. Ondskan blir till tårar, ondskan blir till sorg. Ända stöden sorgar stillhet på marken. När vinden tar tag, när vinden tar tag, griper jag tag om rosen, bladet och skälken. Även jag, även jag, även jag griper tag om min själ, om min själ, om min själ. Du kan inte blåsa, du kan inte vina, vina bort, vina bort, vina bort, vina bort. Tack.